alltså redo för avspark. Häcken mot PSG här på The Zone. Global Home of Women's Football. Vi kommer även ha en fanzone här på The Zones plattform där ni kan interagera med andra tittare. Välj då den engelska sändningen här på plattformen ifall ni vill vara med och chatta alltså. Kort hörna denna gången. Oh, Karchawi får läge! Och där är Jennifer Falk strålande! Sakina Karchawi nära sitt första mål i årets Champions League-spel. Och där är Chawinga, bra räddning och bollen i mål! 1-0 för PSG i den 23:e minuten. Chawinga är där och spelar fram. Och bollen går retfullt in över mållinjen. Gaetino eller De Almeida. Vem är sist på bollen här egentligen? Det är Chawinga. Och så är det Gaetino. Almeida är aldrig där och touchar den. Utan det är... Går ni in på fanzone här på Dessons plattform så kan ni vinna en personlig hälsning från en spelare. Gå in och peppa spelarna och lagen i kommentarsfältet där i chatten. Det är Almeida, oj, oj, oj! Det är Almeida sätter ju sin målvakt i stora problem där när Larissi kommer med fart. Men det är såklart målvakten som frispark. Oj, Andegård vinner boll. Kafaji. Och så Josoba. Det här är ett läge. Andegård är med. Josoba tar det själv. Ah, Josoba blir lite för sugen själv på avslutar där. Men titta på Kafaji. Den där vändningen. Lura bort kronen innan de spelar fram. Åh, Andegård. Och går omkull. Och går omkull. Och här måste det vara straff. Anna Andegård går omkull och Häcken har en jättechans att kvittera. Det är en suverän passning utav Rosa Kafaji. Alldeles underbar. Och det är en solklar straff. Och frågan är om inte det borde varit gult kort dessutom. För det är en klar och tydlig knuff. Ja, vi har inte sett tillräckligt med repriser för att se vad det skulle kunna vara de dömer för. Men här kommer Kafaji, hon är redo. Slår den på målvakten och mål! Det är räddning med returen i mål! Rosa Kafaji har kvitterat! Åh, med minsta möjliga marginal kvitterat! Och får inte riktigt till den där målvakten. Går åt rätt håll. Och det kommer i väldigt bra höjd för målvakten att rädda också. Hon är på den. Väldigt tydligt som ni ser. Men Kafaji är otroligt het. Och kastar sig fram. Kan det här målet ge Häcken mer energi? Och mer kontroll i matchen? Vi hoppas det. För här kommer Kafaji rätten. Hon har ett bra skott. Rosa Kafaji! Men målvakten är med. Hallavik. Lyfter mot Fosdalsa. Ja, titta på Andegård nu, Fosdalsa. Fosdalsa tar skottet själv. Johanna Fosdalsa. Ja, varför inte? Och Chawinga är offside. Chawinga. Där är det 2-1. Men det är offside va? Det kändes lite för bra för att vara sant faktiskt. Det är självklart VAR-granskning. Det där ser ut att vara
en korrekt bedömning av den assisterande domaren. Cafaggi. Ja, titta. Lurar Gaetino. Fostalsa. Tillbaka till Cafaggi. Här är skottläget! Ja, den styr via en spelare och det är synd. Studsande boll mot Chawinga. Nu tar de fart. Och titta! Här är hon förbi Loic och nu är det 3-2-läge. Där inne är Baltimore. Och nu då, Lögeli! Och undan ifrån lagkaptenen Kuhmark. Hörrni, så här. Det här var rätt svar. Häcken gjorde 6 mål i gruppspelet. Men häng kvar i fanzone i den engelska sändningen. För Häcken behöver ert stöd. Gå in och gör er röst hörd. Och ni kan vinna fina priser. Signerad tröja för en av spelarna. Här är Larissi! Åh, den är ju fri den för en stund! Den är ju fri inne på mållinjen. Tonåring endast. Första bytet för Häcken är ett faktum. Och nu kommer Like Martens. Like Martens skär in, men där är Jennifer Falk. Bergström tar platsen på höger mittfältet. Skröder tar vänster mittfältet och Anvegård där nu nia i anfallet. Och här är också BK Häcken på väg fram. Bergström är med. Första bollmottagningen, det blir en möjlighet där inne. Väg att bli en möjlighet direkt och nu ska vi se om Häcken är med i hemjobbet också, för det måste man vara. Här kommer Vangsgård som precis kommit in. Här är inlägget. Här är Chawinga! Och där är 2-1. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Jag kan inte tänka mig att VAR kommer döma bort det där. Det är Häcken som går fram med för många spelare. Like Martens vinner luftduellen. Och andra bollen trycker såklart Chawinga dit fram till sitt fjärde mål i Champions League-turneringen. Som är mer utav en ytterback än en back i en trebackslinje så att säga. Titta på den vändningen av Anvegård. Här kommer Cafaggi fram. Kan de bli 2-målsskytt? Det är nära och det är ytterst nära självmål dessutom faktiskt när det är Almeida är där. Och idag bolltapp och Cafaggi drar till! Ja, Rosa Cafaggi visar att henne tillslagar riktigt bra. Det kanske är just hon som ska ha målchanserna här på slutet om det ska bli någonting för Häckens del. Domaren tittar ner på klockan. Det finns tydligen tid kvar. Men inte mer än så där. Och matchen är över. Och det är fördel PSG inför returen i Paris på skärtorsdagen nästa vecka. PSG är segrare med 2 mål mot 1 här i första mötet.